Det är 7 på måndag. Här är serviceprotokollet. Jag kollar, jag dubbelkollar det alltid. Sluta nu, det här hjälper ingen. Jag lär väl få reda på det. Jag ska se till att varenda sjukhus i det här landet kommer att hålla stängt för dig. Du är suspenderad och du vet vad det innebär. Jag har gjort som människa dött. Resten skiter jag i. Följ dramatiken i OP7. Måndag klockan 9 här i Kanal 5.